Okej, Guillermo Bosvidberg. Hade ni en känsla av att det var en klassisk filmscen som ni satte där? TV sa det hela tiden. Om inte det här blir bra, tar jag livet av mig. Sa han lite fyllan och villan. Ja. För att, och jag läste ju manusen väldigt dåligt för att jag... Bosse och jag blev vänner så att säga, och till Ingmar Bergmans fasa. Så vi blev vänner och vi gjorde barnvagnen först som vi åkte till Cannes med. För det sa han, om du gör filmen med mig så åker vi till Cannes. Och jag visste inte vad Cannes var, han var kritiker också. Och det gjorde vi med alla filmer och jag tog vi pris med nästan i stort sett alla filmer. Så att Kevin kände att det här var en bra scen. Han tyckte det var otroligt bra. Jag var så dålig på att läsa manus. Och sen för att ta manusfrågan på Filminstitutet är det ju så nu att de vill ha manus och det sitter några kärringar där, där man ska liksom passera igenom folk som dessutom är obildade och kan väldigt lite om film. Egendomligt hus överhuvudtaget har det blivit. Men då var det ju frågan är ju idag att vad är det för manus och har du stark producent och en massa dumma frågor. När Widerberg frågade mig om Elvira Madigan så sa jag att ja, men jag kan ställa upp den. Det är en greve som går över till kvinnorna. Det är en kvinnofilm. Och det gör han ju faktiskt. Han säger det, jag går över till kvinnor. Han lämnar ju militärtjänst. Ja, ja. Och då säger han, då gick vi på Kungsgatan så sa jag, nej jag tror jag skiter i det där för vi var ovänner ibland. Och då tar jag Kalanka. Och det var Sven-Bertil Taube. Som är din gode vän. Ja, dessutom. Då tar jag Kalanka. Och så gick han på Gröna Lund och tittade på Kalanka. Sven-Bertil som är en snygg. Han hade varit mycket snyggare som greven. Men vad jag skulle säga med det var så gick vi på Kungsgatan och för att pressa honom ytterligare så sa jag till honom att okej, jag ställer upp men då måste jag ha ett manus. Ja, det ska du få. Ett manus måste man ha för det är ju det Filminstitutet vill ha. Så vi åkte upp till Gustav Schöjd som satt på Kungsgatan i sitt rum som hade producerat Korpen och Barnvagn. Och så sa Gustav, här bägen Gustav, vi ska ju göra en film på den där lindanserskan. Men det har jag gjort, så han. Det har han gjort för några år sedan. Ja, men nu ska vi göra en till och bägen ska spela. Men vet du vad han vill ha? Nej, sa Gustav med en cigarr. Han vill ha ett manus, så det ska han få. Får jag låna din skrivmaskin? Så gick han in och satte sig vid skrivmaskinen. Och så sa han till Gustav som skulle producera filmen. Vill du också ha ett manus, Gustav? Ja, det vore ju bra i och med att du ska lägga ut pengarna. Ja, men då ska ni få det. Och så knackade han på maskinen. Så kom han in med två papper. Och så gav han ett till mig och ett till Gustav. Och mitt på A4-sidan stod det. Plockar hallon, punkt. Det var allt. Där har du alltihop. Jag vill bara säga det att om det manuset hade lämnats upp på Filminstitutet idag. Att det hade stått plockar hallon så hade inte den här filmen blivit av. Och det är den svenska film som har sålts mest länder i världen. Så att vad jag försöker säga är att vara uppmärksamma på andra saker än starkare producenter eller manuskript. Träffa konstnärerna själva och se vad de har att komma med. Så blir filmindustrin mycket bättre.